Hejsan. Och tänkte vi skulle måla lite idag med. Det är den 21 maj. Solen skiner, varit fint väder hela dagen. Har varit ute och cyklat och nu tänkte jag skulle ta och måla lite. Och tänkte måla lite sunflowers, solrosor. Och ja, lite himmel och lite, så får vi se. Lite glada färger behöver vi. Och det passar bra idag när solen skiner och allting. Så jag tycker vi kör på det. Okej. Tänkte jag vi skulle ha lite himmel på det. Jag tänkte vi skulle köra som vi har haft förut. Orange och så. Tänkte vi börja med det. Nu kör vi pensel istället för med palettkniv. Tänkte jag skulle lägga ner till lite vitt på vitt. Vitt på vitt. Men vi ändå är igång här. Nu ser jag, tänkte jag skulle ha lite vitt där. Då kan vi köra det. Sen blir det, så kan det blanda sig sen med färgen man lägger på. Jag har lite mer röda här när jag fick vi något skräp där. Så jag spärrar ut den med lite terpentin. Så kan man lägga på tjockare sen. Man ska alltid köra med, om man ska lägga på färger så ska det bli tjockare med olja. Om man nu kör olja när man lägger på, när det torkar. För annars torkar ju, om man gör tvärtom så torkar ju det som är utspetsat, torkar ju snabbare och ligger det då över på oljan så spricker ju den sen ju när själva oljan torkar till. Så att man ska köra tjockare och tjockare om man säger så med olja och färg.
Så nu kan man köra tunt, spärra ut och sen lägger man på tjockare och tjockare. Då kör vi på lite snabbare. Det tar för lång tid detta. Det kommer att bli klipp sen istället för att köra snabbt. Klippet hade annars blivit 3 timmar långt. Så att, det är ungefär vad tavlan tog att göra. Typ. Vi använder okra. Cadmium yellow, cadmium orange, cadmium red, raw sienna, van dyke brown, titanium white, ultramarine blue, yellow ochre, sap green. Så jag lemon yellow och så. Det är de färgerna jag kommer att använda. Och här på himlen är det ju mest röd, gula nyanser, orange, vitt. Lite och så. Så jag ska mörka lite med runt amber. Vi ska i blått här också så att ska vi se. Ta en torr pensel och sen bara ta lite svep och väckte lite. Det är spelten. Lite jello, jello.
lite jello. Lite jello. Jello, jello. Vi ska ha lite mera vitt och så. White, white, white. Lite white, white, white. Okej. Okay. Så. Okej. Ja, så har vi varit och tittat lite på avstånd. Och ska man alltid göra bak, titta. Tänkte vi ska ha lite vitt. Vi får fylla på lite vitt. Mjukare. Så zoomar in lite. Jag tänkte vi skulle ha lite rosa kanske här. Se hur det kan tänka sig ut. Mer blått. Tror vi ska köra på lite till med våran. Jag vet inte.
Orange. Orange, orange, orange. Orange, orange. Jag vill ha mer orange. Jag vill ha mer här. Jag vill ha mer här. Mera orange, så ja. Måste vi hända lite grejer ju. Orange, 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 orange. Orange. Yeah. Så ska vi ha lite mörkare, tänkte jag också. Okej.
Det är den 22 maj, fredag. Det är blåsigt ute och jag tänkte vi skulle fortsätta och måla klart på det här, vår tavla som jag börjat på. Karantänkonst 6 heter den. Rätt sagt i serien, detta är sjätte tavlan. Vi får väl se vad det blir för titel på den som småningom. Vi ska fortsätta med den. Och som ni ser så har jag Hertha Berlins kepsen på mig. De spelar ikväll mot Union Berlin. Och ikväll Bundesliga har satt igång utan publik. Men det är kul att få se lite fotboll igen. Och det ska bli kul att få måla lite också. Så vi ska fortsätta här och klära till lite färger. Vi ska få till lite solrosor och kanske ett träd, lite buskar och gräs. Och, ja, vi får se vad det blir av det. Okej, ha det så bra så kör vi igång. Jag skulle fixa till bergen här lite kanske. Jag ser Burn Sierra, lite rött. Sedan kanske till med bilden. Så lite rött brons här. Jag kommer att köra lite snabbt här också, dubbel hastighet, och sen tror jag nog att vi håller vanlig fart sen på klippen, och jag har klippt ner det som sagt. Här håller jag på att få lite ljus och skugga på bergen här, lite konturer. Och här kan man ju också leka med nyanserna och olika färger. Man kan ju alltid tänka på var ljuset kommer ifrån, vad skuggpartierna ska vara, ja. Om man vill, det är upp till er hur ni vill. Det blir mer volym om man har ljus mot mörkt. Kontrast. Sen kan man ju lägga hur mycket detaljer och allt i den mån man vill och på vad man vill ha fram med tavlan. Om det är bergen eller himlen som ska framträda eller solrosorna som kommer sen. Eller alltihop.
Man kan hålla på med en tavla hur länge som helst. Man kan ju låta en tavla ligga och torka till sig och sen lägger man nya lager ovanpå. Eller så kör man all prima som det heter, vått i vått. Man målar innan det har torkat alltihopa. Eller så kan man göra som jag har gjort här, delat in och gjort tavlan på 2 dagar. Jag har lite ockra. Tänkte om man skulle kanske skulle vi vilja ha Vi får väl se, jag har inte bestämt mig med skogen här, om jag ska ha träd eller vad. Lite grön.
Okej. Man kan ju täcka hela... Vi får se. Om jag nu ändå ska ha solrosor här så skulle man ju faktiskt kunna... faktiskt täcka hela... hela detta här. Detta är lite... mer så. Jag ska faktiskt ha hela detta solrosor istället. Så. Skulle kunna jag tänkte vi skulle ha solrosor här någonstans, men jag ska dra till lite färgen så här.
Jag får ändra hela skiten. Jag är inte riktigt nöjd med skogen här eller någonting. Jag får göra om. Vi får göra om lite, tycker jag vill inte klära till det för mycket här heller, men hejsan! Idag var det den 23 maj och Hertha Berlin vann igår mot Union Berlin. Och det var trevligt, som ni ser här, med 4-0. Så att det var riktigt roligt. De spelar utan publik, så att, men det är klart att de kan få koppla av mer då. 23 maj, min systerdotter Katarina fyller år idag. Och vi grattar henne. Och idag ska vi fortsätta med min tavla här. Vi ska måla dit lite solrosor, tänkte jag nu. Och ja, så får vi se hur det blir med det. Det ska säkert bli bra, ska ni se. Ja, vi kör. Jaha, vi ser vad vi ska ha våra, vad heter det, om vi kan ha våra solrosor. Jag tänkte vi ska ha en här uppe. Jag kör Wayne's Brown, vad heter det? Van Dyke är det, va? Van Dyke Brown, ja. Jag tänkte säga Wayne's Gray, men det är det inte.
Jaha, ska vi se hur vi ska få till det här. Jag tänkte ta lite cadmium, jello, glue. Ska vi se om jag kan. Jag tänkte ha det under, ska vi se. Se hur det ser ut. Lära på rejält med färg. Till att börja med uppenbarligen om det är hans här. Och om det så fall är innanför straffområdet. Det är väldigt svårt att se där, men vinkeln är bättre. Men det är helt lätt bedömt heller. Ska jag springa och ha det som han har med kroppen hela tiden. Det känns svårt att döma straff där, det blir ingen. Hör man nu efter att han snabbt misslyckats med sin, den här är bättre. Och det är riktigt i väg bollen heller. Fullt utkastet. Cadmium red är detta. Vegas liksom kulade ihop sig för han får ju ett skrik av kastet där. Jag kan inte alls bort på den istället, annars kan man plocka ner den, men valde att boxa. Och sen liksom ner i marken istället. Kastes. Vi har lite gult.
Gustafsson. Nära. Han jagar efter. Han och Viktor. Bravo. Lite mål här ändå. Skapar honom. Sista minuten. Seb Green kör vi här. Han har mycket stryk, många smällar, men han är ju stark och han gör det bra. Det är det med Pontus att han är bra idag också. Han är väl 3+. Han är bara 5+. Ja. Och det är också så att just därför är såklart bråkigt med misstaget här. Men dock ändå att vara så beslutsam och kylig och säker så Så, hur ser detta ut då? Kvällsmatchen 18:30 av Spike, alltså Bayern München och Eintracht Frankfurt. Vi kollar laguppställningar och förutsättningar. Vi vänder oss utåt mot Europa för en liten nyhetsuppdatering. Vi kommer också få allsvensk besök alldeles strax här i Bundesliga-studion. Men som sagt, ett svep om nyhetsläget kring återstarten runt om där ute i fotbolls-Europa. Det börjar röra på sig allt mer i de europeiska ligorna. I England har man kommit ett steg närmare ligastart efter att klubbarna på måndagens videokonferensmöte röstade igenom att man nu ska kunna... Det är allsvenskans, eller vad säger jag, Sveriges bästa spelare liksom, och det han har gjort liksom, det är vår respekt. Så att då skulle han komma tillbaka till allsvenskan så hade det ju satt färg på allsvenskan. Det hade varit en extra krydda tror jag. Du själv kom in förra hösten från Tyskland, så vi kan tänka lite Tyskland snart också, men du själv, är du mer igång och frisk och jag tänkte jag ska göra om här lite grann, jag tycker det blir lite... Mycket bra förutsättningar för att här är jag inte riktigt nöjd, utan jag kommer att skrapa bort färgen. Och helt enkelt göra om solrosen. Jag tycker den blev för mycket nere i hörnet och så. Det är väl typiskt tyst. De lämnar inget åt slumpen och egentligen
och så började den på träningen där i varje övning att det ska vara liksom noga med pass och det är många som har och skapar det fot och de är väldigt noga med att kommentera det och där sätts ju någonstans nivån när man liksom, att man måste vara på tårna hela tiden och göra övningarna bra och sen varje dag tar man in det i match och sätt att vara som du vill också aktivt överföra på toppsen i Djurgården i det här fallet. Det är klart att man försöker göra det, det är svårt att göra det själv, men jag tror det är väldigt viktigt att föregå med bra exempel och man kanske ibland behöver inte säga så mycket utan man kan bara göra det. Stanna kvar efter träning och möta avslut eller göra något annat och liksom stanna kvar och göra extra grejer. Det är centralt för det och det är också väldigt tyst. Det man med FFs förre tränare, Ove Rössler, han var inte där när du var där och du hann knappt hit ja, och så vidare. Det är inte kanske, har du någon uppfattning om honom? För det är en kultklubb han ska försöka klara. Ja, precis. Jättebra form har jag inte, ska säga. Men han känns väl som en energisk tränare, vill trycka på och så här. Sen såklart när man byter tränare så blir det alltid så att det blir mer skit i laget. Jag har faktiskt sett några matcher här med dem och jag tycker ändå att de ser lite mer fredigare ut och vågar spela lite mer och vara lite och ta mer risker. För med den andra tränaren så var det lite mer defensivt. Ja, har vi tavlan fortsätta på den idag, den 24. maj och hela av igår jag blev lite frustrerad så jag tänkte vi ska fortsätta idag och fixa till den här solrosen här och ja så får vi se om vi klarar av att fixa det. Det är inte bara om man gör solrosor precis men ja, vi får ha lite kul så att vi kör på.
Så, får lite grönska. Ska jag ha lite grönt, grönt. Sap green, kör vi med. Sap green. Fixa bort den lite. Hit the paper. Så. Ska vi ha lite mer gröt? Grönt. Jag tänkte vi skulle ha det här nere.
Så. Mycket bättre. Mycket bättre.